Hallå där! Hallå där! Ja, hej! Nu kommer jag ta dig. Men gud, du filmar ju. Ja, fortsätt då. Han har hasat ner. Och du glider ner. Det var lättare att ställa upp än hundarna, tror jag. Ah, ja. Hallå där. Ska jag hasa? Lite. Han är nöjd ändå. Ja, inte så mycket. Oj. Oj. Vad hände där då? Vad hände? Va? Kom det prutt? Hallå Man där. kan inte hända någonting nu då. Man kan inte hända någonting nu då. Va? Jag bara sitta här, ja. Ja. Oj då. Vad är det för där de håller på med? De pratar så där löjligt som de pratar till dig. Vad kan det vara då? Hallå där. Hallå. Ja. Ja, men precis. Är det moving pictures på gång? Då? Det är lite av min röst.